År 1980 skedde en omskriven rymning som blev en följetong i Gävletidningarna. En psykolog rymde tillsammans med en intagen i samband med en permission. Ömma känslor hade uppstått på arbetet och psykologen fick därefter kalla handen om kriminalvården. Men den kanske mest omskrivna rymningen från Gamla jävlaanstalten skedde natten till fredagen den 28 september 1962 Två män tog sig ut genom en metertjock vägg från en cell i häktesavdelningen som låg i fängelsets norra flygel. Troligtvis var för det första gången som någon rymt härifrån genom att bryta sig igenom en vägg. Männen delade cell och hade med hjälp av en bordskniv, en halv galge, ett stämjärn och ett avbrutet stolspen krafsat ur murbruket och sedan tagit bort 60-70 tegelstenar. Murbruket gömde dem i sina örngott. De hade kunnat arbeta ostört och avdelningen var kraftigt överbelastad med 15 häktade i åtta celler. När hålet var tillräckligt stort tog de sig ut och firade sig ner med rep. Kvar lämnade de ett exemplar av romanen Borta med vinden. Men friheten blev kort. Redan dagen efter greps en av dem efter att ha setts på Fisketorget i Gävle. Den andra greps för fylleri på Nygatan en dag senare. Båda återfördes till fängelset.